Det har varit en lång, hård vinter. Men så äntligen har det blivit dags igen. För Almedalsveckan. Och han var sist ut förra gången. Då säger reglerna att han kommer först den här gången. Göran Hägglund, Kristdemokraternas partiordförande. Då utnämndes han till Almedalens roligaste talare. Vi får se hur det blir i år. Om det kanske rent av är dags för några vallöften. Välkomna. Idag inleder vad som för oss politiker är både den viktigaste och roligaste veckan på året. Man brukar ju säga att Almedalsveckan pikar tidigt. Och så är det definitivt i år. För nu är det dags att lyssna på Kristdemokraternas partiledare. Kanske den roligaste, snyggast klädda, men framförallt Sveriges bästa partiledare. Varmt välkommen Göran Hägglund! Ja, Almedalsbesökare, har ni det bra? Ja! Vad härligt. För 10 år sedan så hade vi det inte lika bra. Socialdemokraterna regerade och Sverige var verkligen inte i allra bästa skick. Regeringen var handfallen inför arbetslöshet, utanförskap och långa, långa vårdköer. Man hade skapat en skola i fritt fall. Man hade ingen aning om vad man skulle göra åt världens högsta sjukskrivningstal. Däremot visste man att ordna det för sig själv. Man missbrukade utnämningsmakten. Man friserade arbetslöshetssiffrorna. Höll idogt fast vid en oförutsägbar och orimlig fastighetsbeskattning. Man slätade över problem och inriktade istället all kraft på att behålla makten. Det här är mitt 10:e Almedalstal. Alliansen har regerat i 7 år. Vi kristdemokrater har varit med och reformerat utjämningssystemet. Vi har gått i närkamp med utanförskapet, vi har halverat vårdköerna och sänkt skatterna för vanligt folk. Vi har värnat och förstärkt möjligheten att välja fritt i vardagen mellan skolor, sjukvård, äldreomsorg. Vi har avskaffat fastighetsskatten och vi återupprättar kunskapsskolan. Vi har gjort det lätt för föräldrar. Vi har gjort det lättare för föräldrar att tillbringa mer tid tillsammans med sina barn. Vi har infört RUT- och ROT-avdrag för att få livspusslen att gå ihop och mycket, mycket mer. Vi har visat och vi fortsätter att visa att det går att förändra. Att politik handlar om att vilja. Kära vänner, jag är omåttligt stolt över detta. Som kristdemokrat så kan jag stolt säga att vi är Europabyggarna. Det var kristdemokrater som lade grunden till den historiskt unika skapelsen Europeiska unionen. Konrad Adenauer, Robert Schuman och Alcide de Gasperi insåg i ett sönderbombat Europa att vägen mot fred och välstånd går genom ömsesidigt beroende. Principerna för unionens styre hämtades ur den kristdemokratiska filosofin. Men i den ingår också subsidiaritetsprincipen. Beslut ska fattas på lägsta ändamålsenliga nivå. När vi träffas här nästa år så har vi nyligen hållit ännu ett val till Europaparlamentet. Jag hoppas på en konstruktiv debatt om Europapolitiken. Där diskussionen inte handlar om för eller mot EU-medlemskapet. Vi är medlemmar och vi kommer att vara medlemmar.
Frågan är istället, hur ska vi använda vårt inflytande? Det finns viktiga frågor att debattera om var gränsen för EUs beslutsmakt ska gå. Jag vill inte ha ytterligare en beskattningsnivå. Jag vill inte att EU ska hålla sig med en gemensam finanspolitik. Och som jag ser det så är frågan om en svensk anslutning till den gemensamma valutan bortom meningsfull diskussion för överskådlig framtid. Varför? Jo, jag är angelägen om att EU gör det som EU ska, men inte det som bör vara nationella angelägenheter. Krisen borde leda till andra slutsatser än ytterligare centralisering av befogenheter. Det svenska snusets framtid avgjordes nyligen på ett ministerrådsmöte. Min kollega Maria Larsson gjorde en heroisk insats under midsommaraftonen. Hon lyckades till slut. Kommissionen och ministerkollegorna tvingades inse det orimliga i att EU detaljreglerar en vara som inte ens säljs på den gemensamma marknaden. En annan kamp att utkämpa rör de svenska regionala flygplatsernas framtid. Det kanske, vad vet jag, är rimligt för Belgien och Nederländerna att det är förbjudet med offentligt stöd till flygplatser. Men i Sverige, med långa avstånd och gles befolkning, så är ett förbud lika med nedläggning och alla blir förlorare. EU behöver en stark ställning. Det finns uppgifter som naturligen ska beslutas på EU-nivå. Men för att EU ska kunna vara handlingskraftigt måste det ha en stark legitimitet. Den legitimiteten riskerar att förfuskas om EU ägnar sig åt för mycket. Och risken är då att man missar sina huvuduppgifter. Det, mina vänner, det är EU alldeles för viktigt för. Mötesdeltagare, det har nu gått drygt 20 år sedan kalla krigets slut. Sedan dess så har allt fler länder demokratiserats. Antalet krig har blivit färre, samtidigt som vi har blivit varse nya hotbilder. Internationell terrorism, naturkatastrofer och cyberattacker. Försvarsberedningen konstaterade i sitt betänkande för en månad sedan att osäkerheten omkring Ryssland ökar. Utvecklingen går åt fel håll. Under det senaste halvåret så har det förts en intensiv debatt om det svenska försvarets utformning och förmåga. Och det är mycket välgörande. Sveriges försvarsförmåga är en central uppgift. Och när hoten byter skepnad så behöver också förmågan förändras. Vi kristdemokrater tror att anslagen kommer att behöva öka under den kommande planeringsperioden. Inför det inriktningsbeslut som riksdagen ska fatta 2015 så har vi identifierat ett antal frågor som behöver belysas. Det handlar om allt ifrån utbildningen av soldater och officerare till möjligheten att försvara strategiskt viktiga platser som Stockholm och Gotland. Sverige är och ska vara en aktiv röst i det internationella konfliktförebyggande arbetet. FN, EU, OSSE, Nordiska rådet och PFF är viktiga sådana arenor. Hur våra samarbeten ska se ut för att bidra till fred och säkerhet här hemma och i omvärlden måste ständigt prövas. Det gäller också frågan om vårt förhållande till NATO. Hur påverkas vår egen säkerhet om vi går med respektive står utanför? Hur påverkas vårt närområde?
Hur kan kostnadsutvecklingen tänkas bli vid de olika alternativa perspektiven? Under lång tid så har det rått en olycklig låsning som det borde gå att dyrka upp om fler visar god vilja. Försvars- och säkerhetspolitiken är ett område där det är angeläget med breda överenskommelser. I början på 90-talet så tillsattes en bred utredning för att belysa konsekvenserna vid ett svenskt EU-medlemskap respektive att stå utanför. Därmed så fick vi en faktagrund för en saklig diskussion. Vi gjorde på precis samma sätt när det gällde euron. På samma sätt så vill Kristdemokraterna tillsätta en förutsättningslös parlamentarisk utredning om ett svenskt NATO-medlemskap där både fördelar och nackdelar belyses och visas öppet. Jag tycker att fler borde vara beredda att ansluta sig till det förslaget. Vänner, vi vill ett Sverige som håller samman, där vi när en känsla för det gemensamma och för varandra. För mig som kristdemokrat så är det här centralt. Vi är beroende av varandra och vi har ett ansvar för vår nästa, oavsett tillhörighet eller var vi råkat födas. Mycket är bra i Sverige. Det finns en stark ansvarskänsla. Och under alliansregeringens år så har stödet för gemensam finansiering av välfärden ökat. Särskilt bland egenföretagare och högre tjänstemän. Fler är villiga att bidra och det ökar möjligheterna att hålla samman Sverige. Vi litar i stor utsträckning på varandra i samhället. Och tilliten tycks glädjande nog inte sjunka. När vi eftersträvar goda livsvillkor för alla, ja då växer också tilliten. Och med stor tillit så följer bättre förutsättningar för välstånd och möjligheter att själv forma sitt liv. Det är min övertygelse att tillit, sammanhållning och gemensamma värden är vårt samhälles stora dolda tillgångar. Jag vill stå för det i regeringsarbetet. Sverige ska hålla samman. Det ska löna sig att arbeta och utbilda sig. Men livsmöjligheterna ska vara rättvisa. Inkomstskillnaderna ska inte bli för stora och välfärden ska fördelas efter behov. Inkomstskillnaderna är små i Sverige. När man räknar in offentliga välfärdstjänster så har Sverige minst inkomstspridning av alla OECDs många medlemsländer. Jag vill se till att vi fortsätter att värna utsatta grupper i tuffa tider och se till att alla får del av välstånd och tillväxt under goda år. Så håller vi Sverige samman. Vi har höjt flerbarnstillägget, bostadsbidraget, studiemedlet för studenter med barn och grundnivån i föräldrapenningen. Vi har sänkt skatten för garantipensionären och jag är stolt över det. Och jobbskatteavdraget ger mest skattesänkningar till de som har de lägsta lönerna. Och på tal om jobbskatteavdraget, låt mig få markera att om det finns ett ekonomiskt utrymme i höstens budget så vill jag gärna genomföra ett femte steg i jobbskatteavdraget. Och jag vill förstås också att pensionärerna får den femte skattesänkningen som vi har som mål att genomföra under den här mandatperioden. Det femte steget är på gång. Vi vill göra mer, inte minst för barn i social, ekonomisk och psykisk utsatthet. För de flyktingar från förföljelse och förtryck som fått en fristad hos oss.
för dem som allt för länge stått utanför arbetsgemenskapen. Den uppgiften har jag för ögonen. Jag vill hålla Sverige samman. En utmaning. Ni var väldigt ivriga här framme. Ja. En utmaning som tonar fram är olika grupper. Att olika grupper tenderar att leva sina liv allt mer åtskilda från varandra. Att det finns färre sammanhang där vi möts på lika villkor. Färre gemensamma referenspunkter. Boendesegregationen spelar en roll förstås. Föreningslivet i utsatta förorter är i delar avskuret från det övriga samhället. Medielandskapet polariseras mellan nyhetsundvikare och storkonsumenter av nyheter. Vi riskerar att få olika världsbilder. I den här jordmånen så hör vi rapporter om hur växande främlingsfientliga sajter odlar en förljugen världsbild som går ut på att ställa grupp mot grupp. De kör ner spett i samhällsjorden, bänder och sliter i oss och försöker driva isär Sverige. Det är bland annat i det ljuset man ska se vårt förslag om en klassikerlista. Att säkra att alla får del av sådana verk som betyder så mycket för vår förståelse för omvärlden. Som gör att vi enklare kan se oss själva i andra. För att hålla Sverige samman så borde det också vara uppenbart att civilsamhället är oundgängligt för att skapa nya mötesplatser för människor med olika bakgrund. Stärka banden mellan de som delar samma intressen och bygga broar till andra. Därför kommer jag att fortsätta att kämpa för att villkoren för civilsamhället ska vara bästa tänkbara. För ett Sverige som håller samman måste vi ha välfärd som alla får del av och alla kan lita på. Det kommer jag att slåss för. Men det handlar inte bara om det, utan det handlar också om dig och mig. Om våra relationer, om vi bygger upp eller bryter ner barriärer. Som medborgare och föräldrar, som företagare, arbetskamrater, politiker, föreningsmedlemmar och grannar. Det är vårt ansvar att Sverige håller samman. Det är personligt och det är gemensamt. Nu. Ja, Almedalsbesökare. Jag hoppas att vi har några göteborgare i publiken här ikväll. En i alla fall. Ja, jag ser ganska många. Det är bra. Det är bra. Min förhoppning står till er just nu. Nu får ni vara på gång, va? Vi i Alliansen får då och då kritik för att vi trivs ihop. Det är tydligen alldeles orimligt att vi grillar korv och har trevligt förutom att vi regerar tillsammans. Men nu, jag vet inte om ni har hört det, nu ligger oppositionen själva i startgroparna för att skapa laganda. De behöver lära känna varann lite bättre, har de upptäckt. Och de försöker träffas, få till stånd en träff för att spela sällskapsspel, om de nu bara kunde komma överens om vilket. Kortspel funkar inte. För Löfven låtsas som om hela leken består av S. Bra, ni fattar det. Det kommer nämligen att fortsätta så här. Bra. Han vägrar konsekvent att visa korten. Han vägrar att låta sig synas. Det leder förstås till att de andra får spader. Sjöstedt, han vill avskaffa kungen. Men planerar å andra sidan att klå medborgarna på abnorma mängder klöver. Språkrören, ja, de kräver att hela arbetsveckan ska bli kort. Förlåt, kort. Medan Åkesson sitter vid sidan om och känner sig övertrumfad. Han är faktiskt knäckt.
för att korten visar sig vara röda och svarta. Han vägrar att blanda. Bara göteborgare ikväll, hör vi. Bra, bra, bra. Någon föreslår då istället att vi spelar TP, men det funkar inte. Löfven tänker nämligen inte svara på några som helst frågor. Han föreslår istället spelet Vem ska bort? Det spelar de i samband med S-kongressen och han tycker att det funkade ganska bra. Lyckades med både Ylva Johansson och Omar Mustafa. Sjöstedt, det här fordras det nu lite speciellt kunnande om politik här, men Sjöstedt försöker få med de andra på att spela en försvunna Dinamarca. Han säger att det är roligt, men de andra protesterar och han prövar då istället med förlöjliga familjerna. De andra är inte med på noterna nu heller. Jaha, då får det bli monopol då, säger Sjöstedt. Offentligt monopol. Språkrören är lite tveksamma, vill inte gå fullt så långt. De kräver att reglerna ska ändras. Ingen får göra vinst, alla ska förlora, då kan de vara med. Men inte nog med det. Höga på de här bensinskattehöjningsångorna så prövar de också en annan idé. Fiat med knuff. Den är så dålig som man nästan skäms. Begränsat gehör där också. Nu får de rota djupt i skåpen och hittar till sist nya finans. Alla blir förtjusta. Men det visar sig att Sjöstedt vill slopa utgiftstaken och ha med sin egen sedelpress. Då får också den planen skrotas. Mina vänner, det enda de till sist kan enas om, det är rappakalja. Ja, ni skrattar och fånar er, men det här är faktiskt allvar. För i grunden så är regeringsfrågan en oerhört allvarlig fråga. Sverige är ett litet exportberoende land och det gör oss i många sammanhang väldigt sårbara. Ingen av oss vet hur framtiden kommer att te sig, men vi vet att skuldkris, bankkris och finanskris drabbar land efter land. Betydelsen av en handlingskraftig regering som är mäktig att fatta de rätta besluten kan knappast överskattas. Välstånd och välfärd är beroende av den förmåga och trovärdighet som regeringar har. Inget parti kommer att få egen majoritet i nästa val. För att en regering ska skapas så krävs det villiga samarbetspartier. Oppositionspartierna har hittills bara kunnat enas i sitt motstånd mot regeringens politik. Men gemensamma alternativ lyser med sin frånvaro. Det finns därför all anledning att upprepa frågorna till Stefan Löfven. Han låter ju fortfarande ofta som om det var aktuellt med en enpartiregering. Men Löfven, den tiden är förbi. Hur ser ert regeringsalternativ ut? Är Miljöpartiet med i ert lag? Får Sjöstedt vara med? Det lär ju ha betydelse för hur den gemensamma politiken ser ut. Vilka besked får väljarna om kärnkraften? Hur utformas försvarspolitiken? Ska alla nya aktörer inom vård och omsorg tvingas läggas ner och allt drivas i form av offentliga monopol? Och hur stora blir skattehöjningarna? Blir det 30 miljarder, 60 miljarder, 90 miljarder? Hur stora? Ska ni frånta föräldrarna rätten att själva bestämma över föräldraförsäkringen? Den grisen i säckenlinjen måste ersättas av besked från opposition. Sverige har kanske aldrig någonsin sett en mer splittrad opposition. Och det må ju vara hänt. Men Sverige har inte råd med en regering som inte är överens om annat
än att den vill ha regeringsmakten. Allianspartierna vill fortsätta tillsammans. Vi vill och vi har visat att vi kan. Mina vänner, i politiken så måste man vara beredd till pragmatism, praktiska lösningar. Men man måste också bottna i värderingar som håller över tid. Vi kristdemokrater säger klart nej till kvoterad föräldraförsäkring. Familjernas frihet och självbestämmande är ett självklart grundvärde för oss. Jag kommer aldrig att överge uppfattningen att föräldrarna är viktigare än politikerna när det gäller att avgöra hur barnen ska tas om hand under de första viktiga åren. Och det är ju också så att lagstadgad kvotering innebär att enskilda personer reduceras till att bli punkter i statistiken. Ett medel för att nå politiskt uppställda mål. Det kan vi kristdemokrater aldrig acceptera. Vi hör nu i den allmänna debatten allt fler röster för kvotering. Inte bara av föräldraförsäkringen utan också för bolagsstyrelser. Men ett företag är någons eller någras egendom. Det måste därför vara företagsägarens sak att avgöra vilka som ska styra verksamheten. Lika lite som vi politiker har rätt att lägga oss i hur föräldrar fördelar sin ledighet. Lika lite har vi att göra med vem en företagare vill ha i styrelsen för sitt eget företag. Vi kristdemokrater vacklar inte. Vi fortsätter att arbeta för äganderättens principer. Och självklart ska familjerna själva bestämma över föräldraförsäkringen. Åhörare, det är väl belagt genom forskning att små barn mår bäst i små sammanhang. Inte för många personer omkring sig, utan några få som man kan knyta an till. Det skapar stadga, det skapar trygghet i tillvaron. Detta till trots så har under de senaste åren barngrupperna i våra förskolor blivit allt större. Barnen får allt fler personer omkring sig, fler än vad man är mogna att hantera. Det blir stimmigare, stökigare, skrikigare, stressigare. Barns utveckling påverkas naturligtvis hur de har det senare i livet. Och de små barnen känner ökad oro och otrygghet i sin vardag. Orken tryter förstås också hos personalen. När de inte får förutsättningar att möta varje barns behov så mår de sämre. Samspelet mellan de små barnen och vuxna kräver tid. I den svenska förskolan så var förra året antalet barn per grupp 16,9. Hela 5124 barngrupper hade 21 eller flera barn. Den här utvecklingen måste vändas. Jag föreslår idag en modell där föräldrar, stat och kommun tillsammans kan göra det möjligt. Mitt förslag är att lagen ändras så att de kommuner som är beredda att arbeta för mindre barngrupper får rätt att höja maxtaxan. Höjningen skulle innebära 100 kronor mer för det första barnet, 67 kronor för det andra och 33 kronor för det tredje. Och det här ska gälla för de som har en hushållsinkomst över drygt 45 000 kronor per månad. Det skulle ge... Nu känner jag att jag behöver ta ett glas vatten här. Visst var det bra. Det här skulle ge 350 miljoner kronor att använda för att minska barngrupperna.
Om kommunerna dessutom skjuter till lika mycket och staten bidrar med 700 miljoner kronor, då skulle det ge 1,4 miljarder kronor för att minska barngruppernas storlek. På det viset så kan barngruppernas storlek minskas med ett barn. Dessutom skulle det ge effekter för andra barngrupper, inte bara de minsta, alltså i småbarnsgrupperna. Ingen kommun skulle få rätt att höja maxtaxan med en enda krona om man inte, ett, har en konkret plan för hur småbarnsgruppernas storlek ska minskas, och två, är beredd att satsa egna resurser. Alla föräldrar som bidrar genom en höjd avgift ska ha en garanti att deras avgiftspengar tillsammans med kommunens och statens pengar används just till att minska barngruppernas storlek. De ska kunna se resultat. Jag vill att regeringen bjuder in Sveriges kommuner för att samtala om hur vi bäst kan genomföra en sån här modell. Det är väldigt viktigt. Det är angeläget, för det är våra minsta vi talar om. I Sverige så ska de kunna känna sig trygga varje timme hela dagen. Kära vänner, tidigare i sommar så drabbades Stockholmsförorten Husby av upplopp. Det finns många delförklaringar till det som hände, varför det hände. Det finns förstås betydande skillnader i uppväxtvillkor för våra unga. Men en sak ska vi vara överens om. Det finns inga ursäkter. Inget utrymme för ursäkter. Alla, oavsett omständigheter, har ett eget moraliskt ansvar. Att bränna bilar och kasta sten på polis och brandmän, det är och förblir en omoralisk handling. Och inte minst, det finns ingen anledning att romantisera den aggression som de här personerna uppvisar. Låt oss inte fastna i fällan att utmåla upploppen som någon slags förtvivlans kamp mot ett orättfärdigt system. Det är ett synsätt som legitimerar offerkultur och samhällshat. I P1:s Godmorgonvärlden så kunde man för några veckor sedan höra om protesterna i Stockholmsförorten Alby. Där vill den socialdemokratiskt styrda kommunen sälja en mindre del av det egna bostadsbeståndet. Flera av de boende är emot och agerat genom namninsamlingar, flygblad, demonstrationer och dörrknackningar. Och det är inte mycket att säga om det. Det är precis så det ska vara när man engagerar sig i samhällsfrågor. Men så intervjuas i det här programmet en av de ledande organisatörerna i Vänsterpartiets lokaler i Alby, där hon uppenbarligen är väl hemmastad. Och hon säger rent ut: hade vi stått och bränt bilar så hade de bara skickat polisen på oss, och då hade vi blivit nedslagna och så hade saken varit över. Men samtidigt, säger hon, jag fördömer inte upplopp. Jag förstår varför det händer. Vi valde bara en annan väg nu. Slutcitat. Det är lika obehagligt som avslöjande, tycker jag. Den här gången valde man en annan väg. Nästa gång kan det vara bilar som brinner. Men det finns ju som väl är mängder av positiva motbilder. Massor av positiva exempel att ta fram. I Dagens Nyheter kunde man nyligen läsa om Ronnaskolan i Södertälje. En skola med samma förutsättningar som de i Husby. För 2 år sedan så klarade hälften av eleverna bara att nå behörighet till gymnasiet. Hälften. I Ronnaskolan så konstaterade man att det här inte duger. Vi måste se till att förbättra resultaten. Och idag når 74% av eleverna behörighet.
Hur gjorde man? Jo, man förklarade för eleven att det finns vissa mål som ska klaras av. Ursäkter godtas inte, man följer upp resultaten hela tiden. Dålig disciplin accepteras inte heller. Därför finns det en lista över ordningsregler som eleven måste ta med hem och få underskriven av sina föräldrar. Föräldrarna har nämligen uppfostringsansvaret. Och precis som man följer upp skolresultaten finns tydliga sanktioner mot förbrott mot ordningsreglerna. Och genom att betona att vi som personer inte bara har rättigheter utan också skyldigheter så har man vänt utvecklingen. Och det här tror jag är någonting väldigt, väldigt centralt. Gör din plikt och kräv din rätt, sa den tidigare arbetarrörelsen. Den andan, det är faktiskt den som har gjort Sverige till ett fantastiskt land att leva i. Gör din plikt, kräv din rätt. Låt oss vårda det. Vi har utmaningar framför oss, men vi har också fantastiska möjligheter. Och när vi alla bjuder till och gör vad vi kan, när vi stöttar dem som har det svårt, när vi nyfiket lär oss nytt, då bygger vi steg för steg ett samhälle där ingen hålls tillbaka och ingen lämnas efter. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Tack. Tack så mycket. Applåder och blommor till Göran Hägglund alltså. Lyssnat här har bland annat Cecilia Garme, statsvetare och journalist. Ja, vi kanske ska börja med det mest konkreta först. Alltså höja taket i maxtaxan. 100 kronor för första barnet, 67 kronor för andra och 33 för tredje. För att satsa på mindre barngrupper. Hur nytt är det här? Ja, alltså, till att börja med så är det väl första gången som KD har hållit ett partiledartal utan att nämna ordet vårdnadsbidrag. Det fanns inte överhuvudtaget. Det man nu istället gör är att man tar spjärn emot kvoterad föräldraförsäkring och man pratar om förskolan som ju inte är det ställe som man har älskat mest tidigare. De vill man nu göra bättre. Och det här är vad statsvetaren Stig-Björn Ljunggren har kallat släpankarkonservatism kan man säga. Det vill säga man hänger med samhällsutvecklingen men man vill bara att den ska gå lite långsammare. Ja, men det här konkreta löftet då? Mm. Har man förankrat det här i alliansen tror du? Det vet jag faktiskt inte. Det är ju beroende av att kommunerna får ihop det. Att kommuner med dålig ekonomi som inte kan skjuta till de här pengarna, extra pengarna som behövs, de kommer ju inte att få det statliga bidraget. Så att svaret på om detta kan bli verklighet ligger ute hos kommunerna egentligen. Varför gör han det? Varför gör han just det här utspelet tror du? Det är klart att barn och familj och äldre, det är ju det som KD alltid har pratat om. Så att jag är kanske inte så förvånad att han pratade om det här. Möjligen hade jag kanske trott att han skulle ta upp pensionärerna. Det är ju ett vallöfte som KD hade att skatten för pensionärer ska sänkas. Det vill han göra, det sa han faktiskt. Ja, det vill han göra, men det har han velat hela mandatperioden och de har verkligen kämpat i varje budgetförhandling med Anders Borg som inte har släppt till de pengarna. Nu finns det bara en enda budget kvar före valet och då måste Göran Hägglund lyckas. Just det, han vill också ha ett jobbskatteavdrag till, ett femte sådant och höja brytpunkten för när man börjar betala statlig skatt. Mm. Hur nytt är det? Alliansen har ju velat ha det här femte jobbskatteavdraget väldigt länge och också försökt faktiskt. Men det har ju på grund av statsfinansiella orsaker och krisen i Europa så har det inte kunnat bli av. Samtidigt har Göran Hägglund hela tiden sagt att ska vi göra det här då måste vi också sänka skatten för pensionärerna. Så därför är det kanske lite ironiskt att det är just Göran Hägglund som ska göra utspelen av femte jobbskatteavdraget när det som är viktigast för honom och hans väljare är skatten för pensionärerna. Det här är ju ett parti då, de hade 4,1% i den allra senaste opinionsundersökningen.
Kommer de här löftena, tror du, att förändra det? Det tror jag faktiskt inte. Det är ju så att de ligger ömsom över ömsom under spärren. Småpartier som KD brukar mobilisera väldigt bra i valrörelser. Och faktum är att i senaste valet så var en tredjedel av KDs väljare taktikröstare som kanske egentligen skulle ha röstat på något annat parti. Och man får ju se, väljer de att rösta på det de egentligen ville rösta på nästa gång, då åker ju Göran Hägglund naturligtvis ut. Här försökte han spela egentligen inte så mycket på politik utan mer på sin skärm och humor, och det har han ju verkligen. Det har märkt det så. Ja, det har han. Han är väldigt kul, och får han sluta riksdagen så har han absolut en karriär som komiker framför sig. Han är väldigt rolig och väldigt skärmig, och det märktes också att det går hem bra hos Almedalspubliken. Mm. Om man tittar på de övriga delarna av talet då, bland annat var han inne lite på EU och hör en ton av en EU-kritik. Ja, det har ju alltid funnits faktiskt bland KDs väljare. Trots att det är ett väldigt europavänligt parti så har det funnits ett visst motstånd. Och i det här talet så försökte han väl säga både det ena och det andra. Europa är jätteviktigt, men samtidigt vill vi inte ha en gemensam finanspolitik och så vidare. Han försökte säga lite båda. Och inom överskådlig framtid ska vi absolut inte ansöka om att bli medlem i euron. Nej, men det är det ju faktiskt inte så väldigt många som vill, så det är inte så kontroversiellt att säga det heller. Just det. Och en utredning då om ett eventuellt, ja, fördelar och nackdelar med ett NATO-medlemskap. Varför det? Varför kommer han i det, tror du? Ja, det är väl för att försvarsfrågan ändå ligger och bubblar lite grann naturligtvis. Många är oroliga. Det finns inga kanoner, skrev DN igår. Och då säger han att jag tror att det blir så, sa han i talet här, att försvarsanslagen måste höjas. Och det är det väl många som tror och tycker. Det är också någonting som inte förbinder ett parti så mycket för framtiden att säga så. Ja, den här försvarsfrågan rycker ju fram faktiskt. Det finns allt fler och fler försvarsvänner i Sverige. Verkar det inte så? Ja, vi får väl se om det blir pang-pang i valrörelsen. Det är ju oväntat, men helt utslutet är det väl inte. Nej, annars då? Spårade du något tema i talet? Nej, tvärtom. Jag tycker nog att han gled över olika ämnen och inte höll sig vare sig till politiska teman eller till någon egentligen tydlig ideologisk linje. För några år sedan så pratade han ju i Almedalen om verklighetens folk. Han myntade det begreppet. Verklighetens folk är de som han står för, som väljarna är, i motsats till då de otäcka kulturskribenterna som han ville profilera sig mot. Det här var ju någonting som fick mycket uppmärksamhet, och många tyckte att KD plötsligt gled in på en amerikansk, nästan högerkristen linje. Det landade inte så väl, och han släppte också det ganska snabbt. Här var det en mycket svensk, mycket folklig svensk folklig politiker som drog sina bästa vitsar. Men han vill ha en klassikerlista som alla ska läsa i skolan. Alltså klassisk litteratur helt enkelt. En slags gemensam litteraturkanon, grund för alla. Ser han någon nisch här som så att säga ingen annan har mutat in? Ja, det här folkliga spåret kan man väl säga, men det här med litteraturkanon, det körde ju Folkpartiet för några år sedan, så helt nytt är det inte. Och för min del, jag skulle gärna vilja personligen att eleverna läste både det ena och det andra i skolan, men det där är faktiskt upp till lärarna och skolorna, rektorerna och kommunerna. Tack så mycket, Cecilia Garme. Vi ska ägna oss lite grann om vad som har hänt här tidigare under dagen. Då har bland annat Isabella Lövin, Europaparlamentariker för Miljöpartiet, och Peter Eriksson, riksdagsledamot och tidigare språkrör, proklamerat att de vill faktiskt komma in i EU-parlamentet ytterligare en gång. Alltså, de ställer upp, kandiderar för Miljöpartiet i EU-parlamentsvalet nästa år. Så här sa till exempel Peter Eriksson. Du kandiderar till EU-parlamentet. Varför det? Ja, jag ska ju ta ett nästa steg i mitt liv, och nu är det, tycker jag, rätt läge att gå in i EU-parlamentet. Det har blivit mycket starkare, har mer makt än tidigare och är viktigt för framtiden. För Europa är en kris nu, och det gäller inte bara miljöfrågorna utan det är en ekonomisk kris också. Är du trött på den svenska politiken? Nej. Nej, det är jag inte. Jag har ju jobbat ganska länge i riksdagen och så, men vi har ju också regler i Miljöpartiet där man ska inte sitta hur länge som helst, utan det är dags för mig då att göra någonting annat. Men jag tycker fortfarande det är kul och spännande med politik. Att göra någonting annat, är inte tanken att man ska göra något annat i livet än att vara politiker? Ja, jo, det är ju riktigt, och det har jag i och för sig gjort också, men jag tycker att
Det är viktigt att satsa på EU-parlamentet på riktigt nu också. Jag har själv varit en av dem som har haft lite nedlåtande åsikter om det här. Men idag så har EU-parlamentet lika mycket makt som regeringarna har i många frågor. Och det har ju inte minst Isabella Lövin visat, som har visat att det går att påverka väldigt mycket från EU-parlamentet. Så därför tycker jag att vi ska satsa och ha riktigt bra politiker där också. Så du har blivit betydligt mer EU-positiv med åren? Nej, men det har ju en stor betydelse. Och Europa är i ett väldigt känsligt läge, skulle jag säga, idag också. Det är flera länder som har stora inre kriser och det är oro och ökad nationalism. Jag tycker att de frågorna som jag jobbar med, demokrati, öppenhet, mer transparens och mindre korruption, det är frågor som jag tycker är väldigt viktigt nu att man fortsätter att driva och också gör EU-parlamentet i större utsträckning. Kan du säga något konkret som du hoppas kunna få uträttat i EU? Ja, en konkret sak är ju just när det gäller öppenhet. Jag tycker att EU ska vara ett föredöme när det gäller öppenhet. Inte någonting som försöker stoppa den svenska offentlighetsprincipen. Vi borde se till att EU-parlamentet istället driver på att alla länder ska ha en ökad öppenhet. Jag tror att det är viktigt för konkurrenskraften för framtiden. Och det minskar också risken för korruption. Vilka möjligheter har du att påverka i den riktningen, tror du? Det får vi se, men eftersom jag ser att EU-parlamentet har mer att säga till om och större möjligheter där, så tror jag också att man kan påverka sådana frågor. Om du blir vald, kommer du att föra en annan politik än Carl Schlyter där? Ja, delvis. Vi är helt olika personer och med andra erfarenheter. Jag har andra erfarenheter och drivit andra frågor än vad han har gjort. Till exempel demokratifrågorna har jag jobbat mycket mer med. Han är biolog och kemist och har liksom de detaljkunskaperna som är viktiga också. Men det innebär ju i praktiken att man driver andra frågor. Jag tror att det innebär en skillnad. Men jag ser ändå som en av mina viktigaste saker att också vara med och stärka den gröna gruppen i EU-parlamentet. Det är oerhört viktigt när vi ser nu att nationalisterna, högerextrema partier växer, så att den gröna gruppen blir större och starkare och får mer genomslag. Är det viktigt för Miljöpartiet att ha ett känt ansikte som du själv som kandidat till EU-parlamentet? Jag tror att alla partier i och för sig kommer att se EU-parlamentsvalet nästa år som viktigare än vanligt, eftersom det är så nära till riksdagsvalet. Så att, ja, jag tror i och för sig att det har viss betydelse att vi har kandidater som är igenkända och som man kan ha viss förtroende för. Om det nu är jag, det är en annan sak, men rent att det är folk man känner igen har nog viss betydelse. Hur stor är chansen att du blir vald, tror du? Vi har ju idag två mandat och var väldigt nära att få ett tredje förra gången. Och så att vårt mål är ju definitivt att få fler än tidigare. Vi borde kunna få det. Känns det inte lite märkligt att hamna i som en anonym EU-parlamentariker efter att ha haft en framträdande roll i svensk politik? Nej, jag tycker det är istället intressant. Jag har jobbat väldigt mycket mer än vad de flesta i Sverige är medvetna om med EU-frågor och varit också den med att ta fram valmanifestet under förra Europaparlamentsvalet och gör det nu också. Jag tycker de här frågorna är viktiga och jag ser också den internationella situationen när repressionen kommer i Ryssland och vi ser också relationen till Turkiet. Det är saker som där EU har en enorm betydelse och hur EU ställer sig i relation till Ryssland och Turkiet kommer i stor utsträckning forma vår världsdel de närmaste åren. Så jag tycker det känns som ett väldigt spännande steg. Blir det någon golf spelat i Bryssel om du kommer dit? Jag tror att det är dåligt med golfbanor där centralt i alla fall. Tack ska du ha. Ja, du vill gärna fortsätta. Varför det? Ja, jag har helt enkelt upptäckt det att det går ju att påverka väldigt mycket i Europaparlamentet. Och nu har vi fått en ny fiskeripolitik på plats.
Men det känns också väldigt viktigt att vara där på plats nu sen när den ska implementeras. Och parlamentet har ju lika stor makt som ministrarna i det här. Och alla fleråriga förvaltningsplaner, alla nya fiskeriavtal, allting passerar genom Europaparlamentet. Och jag känner att jag vill vara där och vara på plats för att se till så att det verkligen blir bra i slutändan också. Är det EU-parlamentets ökade makt som gör att det känns mer meningsfullt att jobba där nere? Alltså när jag kom in så hade jag ju ingen aning om alls hur det var att jobba som politiker eller vad Europaparlamentet hade för makt. Men det står ju helt klart för mig att EU-parlamentet har en mycket större makt än vad de flesta tror. Alltså ingenting kan ju beslutas i EU egentligen utan att parlamentet också godkänner och kompromissar med ministerrådet. Så väldigt ofta ser man de här presskonferenserna när ministrarna kommer ut och nu har vi beslutat. Det är inte så. Ingenting är beslutat förrän parlamentet har varit med om och förhandlat. Och det är klart att det känns ju som en väldigt stor uppgift att få vara med i den här församlingen. Att bli direktvald, att representera sina väljare och försöka driva på för ett mycket hållbarare samhälle. Nu har jag jobbat väldigt mycket med havsfrågorna, men jag ser ju att det finns andra frågor som intresserar mig också. Är du färdig med fiskefrågorna? Nej, absolut inte. Men havet är stort och det är mycket som påverkar havet. Och inte minst klimatfrågan och havsfrågan hänger ihop. Så jag känner också lust att försöka se hur mycket man kan påverka även inom klimatfrågan och inom andra miljöfrågor. Men du är rätt nöjd med vad du har åstadkommit i fiske och havsfrågor? Ja, jag är överraskad själv att det har gått att påverka så mycket som det har gjort och att parlamentet faktiskt har så stor makt. Så att det ska jag inte sticka under stol med. Att jag är glatt överraskad själv. Om det nu blir du och Peter Eriksson och kanske någon mer, hur blir det att jobba med Peter tror du? Jag tror att det blir jättebra. Jag är verkligen otroligt glad att Peter vill ställa upp. Och det visar också att Miljöpartiet satsar på Europaparlamentet och på EU. Och förstår hur viktigt det här är. Och EU är ju någonting som påverkar svensk lagstiftning väldigt mycket mer än vad man kanske förstår. Och ska man påverka det så gäller det att jobba i Bryssel och i Strasbourg. Och Peter Eriksson är ju en väldigt duktig politiker, en person som vill se till att få saker och ting gjorda. Och det är verkligen precis sådana politiker som vi behöver i Europaparlamentet. Om det nu blir ett tredje mandat, vem skulle du vilja se på det? Det lämnar jag helt och hållet upp till valberedningen och Miljöpartiets medlemmar som kommer att rösta om det här också. Och blir det Peter och jag så blir jag jätteglad och vi får se vilka som hamnar i topp i slutändan. Och det här var ju inte det enda arrangemanget idag där EU stod i centrum. KDs, alltså Kristdemokraternas representant i EU-nämnden, Desiree Petreus, frågades ut av Aftonbladets Lena Melin och Expressens KG Bergström om KDs EU-politik. Ett EU som sannoliken inte saknar problem, det framkom tydligt. En eller till och med två inkomster i hushållet. Och det är ju oerhört besvärligt och det var ju det som ledde till när vår fastighetsbubbla sprack var det ju inte bara de enskilda hushållen kanske som skulle lastas för det utan det var ju framförallt de här stora byggbolagen som förbyggde sig. Mm. Okej, då ska vi återvända till ett land som jag tror att du nämnde väldigt tidigt här, Storbritannien, där det ju uppenbart nu finns någon majoritet enligt opinionsundersökning i alla fall att man vill lämna EU. Vad skulle konsekvensen bli om det sker? Ja, jag tror att det är klart att det vore ju oerhört olyckligt eftersom Storbritannien för första är ett stort land, har ett väldigt stort inflytande ekonomiskt. Men framförallt utrikes- och säkerhetspolitiken där jag uppfattar att USA trycker på väldigt hårt att England inte ska lämna Europa. Därför att USA vill lämna över den säkerhetspolitiken till EU själv. Och i det så ligger att Storbritannien finns med. Så jag tror att det kommer rinna mycket vatten under broarna innan England lämnar. Du tror inte att de kommer att lämna? Nej, jag tror inte. Det tror inte jag heller, för jag tror det nästan är praktiskt omöjligt att genomföra. Alltså, det är så mycket beslut som måste... alltså om man på verkligen skulle lämna... Och om majoriteten säger att landet ska lämna, har de något val?
Nej, men att göra, genomföra en sån så att säga, förändring, det kommer ju ta otroligt lång tid. Om det ens är genomförbart. Och han sköt ju på det för att förmodligen invänta en bättre ekonomi och lite stabilare. För nationalismen har ju väldigt tydligt ökat i krisens spår. Så att jag tror att det är hans tanke, att avvakta något till krisen kanske lägger sig något. Vi får väl se så småningom, så kommer det att avgöras. Allra sist, på ert seminarium så var det... Ja, inte en röd tråd, men i varje fall flera av talarna ansåg att Europas konkurrenskraft eller bristande konkurrenskraft är egentligen det största hotet, inte euron. Varför är det så? Vad ska man göra åt det? Nej, men om man tittar på EU i en globaliserad värld så är det ju så att det kommer ju stora konkurrenter globalt sett. Vi har Kina och Indien som så att säga visar framfötterna. Och om EU vill fortsätta att vara konkurrenskraftigt så måste vi satsa på det som vi nu har sagt i EUs långtidsbudget, på innovationer och forskning. Alltså vi måste bli mycket mer konkurrenskraftiga. Och där ligger ju alla de här förslagen som många ibland undrar. Varför håller EU på med hälsofrågor, arbetsmiljöfrågor? Jo, vi måste ha en arbetskraft som fungerar. Vi har satt ett mål i planen EU 2020 att jobben ska bli bättre. Vi ska få tjänstedirektiv som också ska underlätta för handel och varor mellan oss. Alltså, om vi inte är konkurrenskraftiga så kommer det att slå på alla våra länder. Det kommer att slå på lilla Sverige som exportberoende land om inte vi håller en hög fana för konkurrenskraften inom Europa. Och det är ju målet att ha en stor marknad med 500 miljoner invånare som kan klara sig i en globaliserad omvärld. Men om inte ens Tyskland då, som har varit en relativt framgångsrikt ekonomiskt, klarar att genomföra de här liberaliseringarna. Det nämndes på ert seminarium att i ett antal tyska delstater så har de vetorätt gentemot etableringen av nya varuhus. IKEA upptäckte att delstaterna kunde säga nej därför att de inte tyckte att det behövdes något varuhus. Hur ska det finnas något hopp då om andra länder som ligger längre tillbaka när det gäller liberalisering av ekonomin? Ja, men det är så, alltså, Kristdemokraterna vill ju ändra på det här. Samtidigt så har vi ju själva... Och vilka är det som styr i Tyskland om inte Kristdemokraterna? Jo, det är Kristdemokraterna. Så det vill vi gärna ändra på ändå, även om de är kristdemokrater. Men vi har ju, alla länder har ju vissa protektionistiska drag och det kan man inte komma ifrån. Och här har ju Tyskland också uppenbarligen sådana. Vad tror du, Lena? Varför halkar Europa efter Asien och andra? Ja, en orsak är ju att det föds ganska små barn. Alltså få barn, förlåt. Alltså det är liksom en förstenad kontinent i den synvinkeln. Att det är väldigt många, allt fler äldre och allt färre unga. Och det är ändå de unga som driver utvecklingen framåt. Sen tror jag kanske att... Alltså, vi har tillsammans har inte varit tillräckligt duktiga på innovation och utveckling. Utan hållit fast vid gamla bilfabriker och vad det nu är. Mm. Och det får bli slutordet. Tack ska du ha. Tack så mycket. Och tack ska ni ha. Just det. Imorgon. Då ska ni titta 16.05 i SVT2, för då sänder jag ett program som handlar just om EU-parlamentsvalet. Detta EU-parlament som alltså har fått så väldigt mycket mer makt än vad de flesta har förstått. Hur ska man få någon att gå och välja i detta i nästa års val? Och imorgon är det naturligtvis också en ny talare här. Då är det Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna, som talar här 19.00 i SVT2. Vi syns imorgon. Hej då!